Nu ska vi bege oss ner till Kapstaden i Sydafrika där den professionella simmerskan och numera volontären och eldsjälen Gabriella Fagundes befinner sig. God morgon, Gabriella. God morgon. Vad är det du gör i Sydafrika? Jag är här som volontär och mitt projekt innebär att jag lär barnen som bor i Kapstaden att simma. Ja, för det kan de inte, eller? Nej, tyvärr är det så här i Sydafrika att det är lyx att lära sig simma och det är bara vita som får göra det. Mm. Ja. Hur går det till då när ni gör den här träningen? Ja, alltså de första lektionerna var ju... De är ju väldigt, väldigt rädda för vatten. Så de första lektionerna handlar ju bara om att våga släppa kanten och våga släppa mig och doppa huvudet. Mm. De här prylarna som finns med där, hur bekostar du dem? Gör du det själv eller? Nej, innan jag åkte ner så hörde jag mig till mina gamla sponsorer och frågade om de ville vara med och hjälpa. Så jag fick baddräkter från Tyr och badmössor från Swimshop och glasögon. Så det var jättesnällt. Mm. Hur går det då? Nej, men det går jättebra. De gör så fina framsteg. Och som jag sa, de vågar inte ens stoppa huvudet. Och nu har de kralar. Så det är magiskt att se. Ja. Har du kul själv? Ja, men det är såklart. Det är ju jätteskoj att få kunna hjälpa till och bidra. Vilket jag känner är väldigt viktigt för oss idrottare. Vi har som kunskapsbank och det är viktigt att ge tillbaka och hjälpa. Hur många hoppas du kunna hjälpa? Just nu så har jag ett gäng på ungefär 80 barn. Och sen så tränar jag även personalen. För jag vill gärna att de ska fortsätta arbetet. Så jag vill föra över kunskapen till dem. Smart. Det är ett strålande sätt att förvalta sina idrottskunskaper. Hörru. Bra gjort. Tack så mycket, Gabriella Fagundes. Ja. Och lycka till med det fortsatta arbetet. Ja, tack så jättemycket.